Welcome until baka dan ikaw agriam iyan na nagongan na den multiplikahon o divihon av negative at all. So umman ka na umman harmisat min yan ang gong do for adihon o subtrahon. Subtrahon, okay. Kumihog yag sodar yag harpo pekat der mga gongar at den regen som eller num regler na som yeller som yag harberet at inan gäller bara för addition och subtraktion. Nu kommer vi att gå igenom lite grann och vad som gäller för multiplikation och division. Så vi ska börja med multiplikation. Så om jag, till exempel jag har ett positiv, till exempel 5 multiplicerar med negativ 3. Och så ser jag att 5 är ett positiv och 3 är negativ. Om jag har olika, de behöver inte sitta bredvid varandra. Så länge de är olika, då har jag negativ som svar. Okej? Okay. Den här, jag går tillbaka. De måste sitta bredvid varandra för att påverka. Okej? Okay. Här behöver inte att de sitter bredvid varandra. Som ni ser här, det finns ingen negativ emellan här. Eller positiv. Okej. Okay. Ett annat exempel. Multiplicera, negativ 5 multiplicera med 2 till exempel. Så har jag negativ och ett positiv igen. Så har jag negativ 10. Men däremot om jag har 2 negativa. Så har jag negativ 5 multiplicera med negativ 4 till exempel. Så 2 negativa. Varje gång jag hittar 2 negativa då blir det positiv. Så till exempel nu då. Jag har negativ 5 multiplicera med 2 och sen multiplicerar jag det med negativ 3 till exempel. Så om man brukar skriva det i parentes när man pratar om negativa tal. Så har jag här då. Som ni ser är att jag har den här bara, om den här bara 2 som jag ska räkna nu. Så negativ 5 och 2 är ju, det är bara en negativ där, positiv och negativ. Så har jag negativ 10 där. Och sen multiplicerar med negativ 3. Som ni ser här nu så har jag 2 negativa. Då blir det 30. Jo, 30. Okej. Okay. Men om jag får till exempel negativ 2 multiplicerar med 3 multiplicerar med 4 till exempel. Negativ 3 menar det jag och negativ 4. Parentes där, parentes. Och då har jag, bara för den här 2 stycken här, så har jag 6 redan. Negativ och negativ blir positiv. Och sen, den här nu, är jag multiplicerar negativ 4, så har jag positiv och negativ. Då har jag negativ 24. Okej? Okay? Så, positiv och positiv, det vet ni redan där. Det är positiv, negativ och negativ. Det är också positiv. Men om det är negativ multiplicerar med positiv så blir det negativ. Positiv multiplicerar med negativ är det negativ, sorry. Det tappade jag ordet där. Negativ. Okej, okay. Där är det reglerna. Så. Om ni följer den här regeln, till exempel jag har negativ, multiplicerar med negativ, multiplicerar med negativ. Så har jag 3 negativa. Den här blir positiv. Och sen har jag en till negativ, så blir det negativ där. Jag har 4 negativa. Behöver man inte skriva talet, därför att räkna talet är det ju inga problem. Men negativa tal har man problem. Så den här blir positiv. Den här blir positiv. Så har jag positiv där. Jag brukar säga så här, ser ni udda stycken negativa, då är det alltid negativ. Så till exempel, ser jag bara en negativ där, då är det negativ. Ett negativ där, det är ett negativ. Ser jag 3 negativa, det är också udda, det är ett negativ. Ser jag 4 stycken, då är det ett positiv. Därför det är 2 par. Samma sak som här uppe, ett par. Negativa är hela tiden positiv. Har jag 6 stycken, då är det också 3 par. Så det blir positiv.
Hittar jag inte par, då blir det inte det. Då blir det negativt. Okej, ska vi titta på divisioner då? Så till exempel negativ 5, ja, negativ 10 ser vi. Genom 2, så har vi negativ 5. Då är det den som gäller här, negativ genom positiv, då har jag negativ. Positiv genom negativ, då har jag också negativ. Jag har positiv genom positiv, då har jag också positiv där. Negativ genom negativ, så har jag positiv. Om man tittar på regeln för multiplikation, det är exakt regel för division. Det spelar ingen roll var ligger negativa talet. Så om det är nämnaren eller täljaren. Så till exempel då, jag har 15 genom negativ 3. Det är fortfarande negativ 5. Därför att jag har bara ett negativt tal där. Okej? Okay? Så jag hoppas att ni har lärt någonting. I nästa tänkte jag nästa videon som jag kommer att göra i den här boken handlar om kapitel 3 och det är bråkräkning. Vi ses och tack så mycket att du tittade. Ha det bra.